Här sitter jag med den rutinerade journalisten och Melodifestivals, ska man säga, räven. Räven kan man säga, men det är bra. Det är en bra öppning, ja, på den här. Det är bra öppning, det passar in i sammanhanget. Okay. Du, vi kan säga vi är lite kollegor här nu. Ja, visst. Definitivt. Melodifestivalen. Men jag tänkte så här, för du har ju varit reporter, du har varit med, suttit i juryn, eller vad sa du? Ordförande för juryn har varit. Ordförande för juryn, det är fint. År. Ja, det är helt fint. Och egentligen mer sen det började, man började turnera med det här. Ja, exakt. Jag blev inkallad när Svante Stoxelius och Christer Björkman och Peter Larsson bestämde sig för att göra en turné av Melodifestivalen. Och då kände de att de behövde sätta ihop en jury också som var lite annorlunda än att ta in vanliga människor. Utan människor som har musik som arbete. Och för att det blev så att man var tvungen att gallra igenom så mycket mer låtar. Och sitta 6 dagar från 9 till 18 och lyssna på låtar, det kräver liksom lite engagemang och uthållighet framför allt. Du har ju intervjuat i princip alla artister, alla världens nästan artister känns det som. Hur brukar du lägga upp det? För... Alltså framför allt så är det viktigast att göra en research. Det är bra. Jättebra. Det är viktigt att läsa på nätet, hitta information, lyssna igenom musiken, känna att man kan artisten. Det är det viktigaste, att du vet allting. För att en artist kan snabbt läsa av om du inte är erfaren eller om du inte har läst på. Och då har du inte gett dem respekten och då kan en intervju misslyckas rätt snabbt. Det där känner jag verkligen igen från just att man får ju respekten direkt när man har läst på. Exakt. Det har jag gjort mycket. Hur är det... relationen till dig och artisterna sen sådär på efterfester och hänger du med dem eller får du? Det är så här, det har ju hänt vid några tillfällen. Det är oftast sådär att har man gjort en hårdrocksintervju och de banden går oftast ut efteråt och roar sig lite. Mm. Så att jo, jag har stått och svingat några bägare med James Hetfield i Metallica. Men med Melodifestivals stjärnorna, får du träffa dem sen och prata med dem? Ja, men de får man ju träffa. De är ju lite mer tillgängliga så, för att de finns ju runt omkring på hotellet. Så de men hänger här. Då? Hur du menar du? Hänger i baren? Alltså, jag vet inte. Jag har inte... Har du inte fått de någon kontakt? De kommer hit, men liksom sen... Ja, men vi hälsar ju inte så. Jag trodde vi skulle vara polare. Ja, men du vet. Vi ser så här. Jag har gjort 46 olika melodifestivaler. Många har du gjort. Ja, det är min första. Ja. Så vänta ett tag, sen så kommer ni att hänga, jag lovar dig. Okej. Okay. Vad är din bästa intervju? Vad är det som du har gjort? Så bästa intervjun är när det blir ett samtal som du och jag har nu. Ja. Så att det inte blir en intervju utan man sitter och snackar om någonting som två kompisar emellan. Den bästa är, om jag får skryta, så gjorde jag en intervju med U2 för 8 år sedan med Bono och Larry Mullen. Vi skulle ha gjort en halvtimme men det blev 45 minuter. För att vi hade ett så bra samtal så såg jag i bakgrunden hur deras management försökte visa runda av. För att han ville inte gå in och bryta när de pratade. Sån respekt hade han för dem. Så att det kändes jäkligt bra. Sen när Bono kommer fram och ger en kram och säger thanks bro. Då känns det rätt stort. Åh jävlar. Ja, det var stort. Jag fick en kram och från banan. Det var också rätt. Ja. I alla fall. Okej, vad schysst då. Men vad gör du nu på riktigt då? På riktigt? När jag inte leker i tv? Nej, men alltså här. Jag skojar bara. Här är jag, ska jag faktiskt föreläsa om Melodifestivalen. Jag tror inte gemene man vet hur stor den här cirkusen är. Och sen när man förklarar lite för dem så inser de det. Plus att det blir en annan upplevelse när de väl sätter sig i arenan och ska titta på tävlingen. För då har de med sig lite mer bakgrundsinfo. Ah. Och så det är lite det jag håller på med. Hur stor är cirkusen då? Alltså det här är ju det största musikprogrammet i Sverige i alla kategorier. Det går ju liksom inte att jämföra med något annat. Även om andra vill säga att vissa tävlingar är stora och större och sådär. Men nej, det går inte att komma ifrån. 3,4 miljoner i premiärprogrammet, det säger ganska mycket. Man vågar inte missa Melodifestivalen. För då vet man inte vad man ska snacka om på jobbet. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tack.